Det är eftermiddag den 29 september och vi har krypit in i vår lilla virtuella poddstudio här. Jag, Johan Leitet, Anders Bjarby och Fredrik Ahlgren. Hur är läget med er idag? Ja, men det är väl fullt upp som vanligt. Mm. Kan man lugnt säga. Ja, men det är tre föreläsningar nu på 3 dagar för mig här. Så att där, man är lite slutkörd nu på en fredag eftermiddag. Och då är det inte, då när du säger så är det inte vanliga universitetsföreläsningar? Utan då nej, det blir ju inte det. Alltså då hade det inte varit någonting. Då är det vanlig vardag. Det här blir ju liksom utanför det som brukade vara en vardag för en universitetslärare. Mm. Så det var ju något webbinarium där igår för ett par hundra personer som jag trodde jag var inbjuden till ett forskningsseminarium. Det var så det stod så här. Och sen hade de gjort en massa reklam för det och i sociala medier. Och sen helt plötsligt så dagen innan, ja det är 400 stycken anmälda. Och då blir det ju inte riktigt det jag trodde. Jag tänkte så här, man var lite mysigt, lite forskningsseminarium med 20 stycken kollegor kanske, någonting sånt. Men det var en annan grej. Sådär. Mm. Och vi pratade för e-handlare också idag, Johan, också. Sådär. Mm. Ja, det är en spännande bransch också när det kommer till AI. Liksom. Man får lära sig mycket, det är det som är lite spännande när man kommer ut och föreläser just för lite olika branscher. Sådär. Anders, du har suttit på din kammare och knåpat vidare på den här AI-teachen som jag tror att vi har Du nämnde den förra gången. Ja. Jag har nämnt liksom så här. Ja. Det är ju en utveckling som liknar ett utvecklingsteam på 100 utvecklare som bara sitter och trycker ut features dagarna i ända. Det går ja, hur gör du? Det undrar jag också lite grann. Det är väldigt, väldigt lätt jobbat. Det är förvånande. Jag borde hålla en kurs och utveckla med AI eller någonting, tror jag. Ja, för det är så du jobbar, va? Alltså, ja, det är så jag jobbar. Jag jobbar tillsammans med ChatGPT. Ja. Jag börjar bli bra på det. Ja. Men liksom förhållande, vem skriver mest kod? Du eller ChatGPT? ChatGPT. Ja. Och du är mer liksom projektledaren och in och petar? Och ja, jag är väldigt bra. Men, ja, i och med att den här lite kort om tokens så brukar det bli att man får klippa och klistra lite grann. Och säga, så jag tänker mig ungefär så här som den här, så klistrar man in en kodslut. Men jag vill att det ska fungera så här och så får man tillbaka någonting. Mm. Och glöm inte bort att databasen såg ut så här. Just det. Men använder du Cursor ännu, Anders, eller? Jag började med Cursor, men jag blev aldrig förtjust i den. Nej, jag tänkte att den är ny liksom gjord för just det. Men den kanske inte riktigt har samma workflow som du är van vid då, eller? Nej, den ställde nog mer till än den gjorde nytta, kände jag. Ja, det är intressant. Men det kan jag gillar den faktiskt, men jag är inte heller jag är inte riktigt lika snabb som dig ändå, det har jag märkt. Så det här med AI, den utjämnar inte alla skillnader mellan utvecklare, det... Så. Det kan vi nog konstatera. Men bara kort den här, nu heter den inte, jag kallar den AI Teacher, men du har döpt om den där, vad heter den? Den heter... Coeus heter den numera, och det är efter någon gud någonstans, Titan eller så. Hur kom du på det namnet? Det var någon annan som kom på namnet, så jag tog och frågade bort den, passar det här dig? Och då sa den ja, så nu kände jag, då kör vi. Och hade du frågat, passar det här inte dig, så hade den säkert sagt, nej jag tycker inte det här passar mig. Så att du kanske var den har någon slags lärande och kunnande och vetenskap bakom sig på något sätt. Ja men kul. Ja. Och jag menar, vill man se då, kan du inte bara kort köra sales pitchen här, vad är Coeus för verktyg? Det är ju ett verktyg, en bot som beter sig som en lärare, som man kan mata med, dog hela chatten här nu, som man kan mata med data från en bok eller från nätet eller generera egen data. Och så håller en utbildning baserat på det. Anpassat efter den du är som person. För den ställer ju frågor om ålder och vad du gillar och sådär. Och lär sig vilka utbildningsmetodiker som funkar för just dig och applicera dem på andra grejer. Så ju mer du använder det, desto bättre blir den på att använda det. På hur just du fungerar. Mm. Och just spännande här att man också kan följa liksom läraranteckningarna vid sidan och sådär. Så ja, just det. Den sammanställer dagligen dina framsteg och metodiker och vad du har gjort och hur du har fungerat som person och sådär. Och mycket så här multimodalitet har du jobbat med, både röst och video, eller röst och ljud, och det är bilder som genererar. Alltså det är mycket.
Den är kompetent, ja. Liksom. Och mycket av det du har implementerat nu kanske blir så här undone nu då, när du får multimodalitet i via API och GPT-4 nu då, tänker jag. Får se om det släpps i API i närtid, ja. Jag hoppas ju det. Någon det gång blir jättekul. Gör det ju. Ja, men ja. Det är ju, det är ju det fantastiskt. Blir ju, då blir det ju mer funktioner istället, känner jag. Ja. Nej, spännande. Och vill man se mer av Coeus så in i Discorden AI för utbildning. Ni hittar ju länkar här nere, så har du skapat en hel kanal där som heter AI Teacher där man kan följa utvecklingen. Jättespännande, yeah. Och se spännande verktyg som vi alla sitter och väntar nu på att du ska släppa i någon form av beta-test-mode så att alla kan få det verkar så. Det var stort intresse. Ja. Kul att följa i alla fall. Vi tänkte som så här, vi har faktiskt lite gäster med idag också, så att vi ska strax presentera dem. Men jag tänkte att vi kan väl bara dra igenom lite korta grejer, för att jag upplever att i den här sfären nu, antingen så är det bara att man går in och ut själv ur det här, men jag upplever att ibland händer det jättemycket, och sen så är det precis som att man behöver andas ut en liten stund, och sen tar man ett nytt andetag och så andas man ut. Och nu känns det som att det precis de här de veckorna som har varit, så har det varit ett nytt andetag. Det är liksom, det har varit bara fullt blås med presentationer och nya verktyg som släpps och nya modeller som presenteras och jättemycket. Så jag tänkte att vi bara kan kommentera några av de här sakerna, och nu skrev jag dem här inte i någon speciell ordning, men jag tänkte att jag kan börja med Facebook Connect. Jag vet inte om ni, vi flaggade ju för att Meta skulle då släppa en Quest 3, alltså ett VR-headset där i ny version. Tittade ni på eventet? Nej, jag gjorde inte det. Nej, då får jag ta den bollen då. För jag satt faktiskt som klistrad och tittade där med min son då, som gillar, eller har Quest 2 just nu. Så han var också lite nyfiken på det här. Man kan ju säga, som förväntat så presenterades den Quest 3. Alltså ett nytt VR-headset med AR-funktionalitet liknande det som Apple har presenterat i sin Vision Pro. Det vill säga att man kan se genom headsetet med bättre upplösning, och man kan spela spel i sin hemmiljö. Till exempel visa någon Stranger Things där monster kunde, eller det här upside down var liksom som ett hål i väggen och så här, så att man kunde se igenom rymdskepp som landar på bord och spela lite Minecraft eller Roblox eller något på sitt vardagsrumsbord och så där. Så att det var väl egentligen inga så här, alltså så här, ja, det var fullt rimligt vad man kunde förvänta sig där, så jag kommer inte säga så mycket mer om det då, men sen handlade ju resten av eventet egentligen bara om generativ AI, rakt upp och ner, så att det var nästan som att så här, vi sopar av det här med Quest 3 och sen går vi på generativ AI, för det var det jättemycket snack om. Bland annat så presenterade man den här deras bildgenerator då, eller Metas bildgenerator, som precis som alla andra bildgeneratorer ska kunna generera bilder då, i princip överallt, som jag tolkade det som, där du kan på något sätt komma åt en AI-chatt i Metas system. Och hur tror ni att man kallar på den här botten så att den faktiskt genererar en bild? Ja, via Facebook eller imagine. Messenger eller? Ja, Messenger, men precis som Anders inne på, man skriver /imagine och sen så skriver man vad den ska ja, precis. Så att det är lite som hashtags så här, att det någon kommer på det där och sen så sprider sig. Så det kanske är imagine som kommer att bli det här liksom kommandot för att generera bilder om vi kommer att ha ett sånt framöver. Men sen kom ju den stora grejen som de ägnade fantastiskt mycket tid åt. Och jag blev nästan så här irriterad. Det var då några nya avatarer. Det vill säga, man beskrev det som att tänk dig att du vill ha ett recept på sushi. Då var det någon med japanskt utseende där som hette säkert något japanskt stereotypiskt. En kock helt enkelt. Och då skickar man ett message till den här kocken och så fick man ett svar tillbaka. Och de la så mycket tid på det här, och det var så mycket applåder och det var så fantastiskt det här de har tagit fram. Och jag kunde inte annat att sitta och bara tänka att ja, alltså, det där skulle man kunna koda ihop på en eftermiddag. Alltså i princip bara en förpromptad en prompt innan modellen liksom, precis som vi har sett på MyAI eller andra sådana här. Men det var det liksom deras, jag vet inte om det här går in i lite metaverse och sådär, att de tänker sig att de vill ha den här bryggan mellan, för att man ska kunna förstå och inte behöva prata med en
stor modell som är allvetande, så delar man upp det här i avatarer och olika personer, så att man söker upp sin lokala liksom sushi-chef och så är det den som är promptad för att ge dem resultaten om man går till läkaren och så här. Det känns som det bygger på den här filosofin att vi vill känna igen oss på något sätt, att vi vill ha en person att prata med. Och det är klart, när vi kommer till det här med metaversen, då kan man ju tänka sig att då kommer den där personen också finnas där inne som en avatar liksom. Ja, och på tal om metaverse, så det är ju, det kom, jag har inte hunnit lyssna på det än, för detta kom väl bara för 19 timmar sedan, men i det nya avsnittet av Lex Fridman så var ju detta ett VR-avsnitt då, där de har gjort en sån här avatar, så både Mark Zuckerberg och Lex Fridman sitter ju inte i samma rum, men de sitter med varsitt headset och kör den här intervjun på. So actually, och där kan man in ju the future, då, once you mix, går once you get mixed reality and augmented reality, we could have Kodak avatars like this. Och de kallar det där Kodak avatars då. Ja, de är ju fotolika, de här avatarerna. Det är inte det vi har sett från Meta tidigare, men någon form av liksom eller vad ska man säga, tecknad version av en själv så. Utan det här var ju mer fotorealism. Jag har inte lyssnat på den, men det ska bli spännande, och det är kanske inte så konstigt att den kommer precis efter det här eventet heller. Sen måste jag fråga er, så här, jag är kanske gammal, eller jag är ju gammal, det är inget att sticka under stolen med, och det är ju ni också, så att ni kanske inte heller fattar. Men alltså så här, det är bara en spaning jag har gjort här nu på de senaste tre eventen, och då pratar jag här nu om Facebooks event, Apples event, och även när det här Dali nu, när det presenterades i ChatGPT, vi nämnde det här senare. Men det här med stickers verkar ju vara en sån där, alltså alla lägger väldigt, väldigt mycket tid med stickers, att man ska kunna göra sina stickers. Och då menar jag stickers, så här digitala stickers, att jag kan reagera med min egen björn eller min egen igelkott eller vad det är. Och Apple har ju mycket tid på det i sitt event också, att man kunde göra sina och generera stickers. Är det en grej? Det kanske det är. Är det bara jag som är gammal och kör med så här kolon, parentes, smiley för den där orkar göra? Liksom. Vad sa du, Anders? Jag är fortfarande smileys med tecken, så jag vet inte. Nej, precis. Det är nog vi som är gamla, tror jag. Ja, jag vet inte heller riktigt heller. Jag håller med dig där, Johan. Men stickers verkar vara en grej i alla fall, för det är så här genomsyrar alla de här presentationerna. Sen presenterar de ju då Meta Smart Glasses, alltså ett samarbete med Ray-Ban där man har två kameror i skalmen på glasögat som filmar det man gör, och så kan man live-broadcasta och skicka stickers säkert till varandra och sådär. Vi får väl se vad det landar. Det har försökts några gånger, det har väl aldrig fastnat, men det verkar inte som att de slutar försöka i alla fall. De var ju lite coolare än de gamla Google Glasses, men samtidigt, jag tror att folk känner sig obekväm med en kamera mitt i näsan på sig. Om man står och pratar med någon, man vet att det är alltid två kameror som bara... jag hade inte gillat det. Nej, så att vi får väl se. Det finns ju andra integritetsproblematik med det där när man går in på ställen där man inte ska ha kamera och så vidare. Så att, vi får väl se. Det där har diskuterats såklart väldigt mycket, så att jag tror vi kan släppa det. Men det var det som presenterades i alla fall. Insåg också en sak rent presentationstekniskt som du och jag, Fredrik, har på något sätt snappat upp, och det är det här att det är svårt presentationsmässigt att imponera med text. Alltså att visa liksom, för det kräver att den man presenterar för behöver läsa en massa ganska snabbt, och alla fattar poängerna olika snabbt för att man läser olika snabbt, så det blir liksom rent presentationstekniskt svårt, och det tyckte jag Facebook misslyckades med i det här. De hade väldigt mycket fokus på text, och de visade inte ens texten i sändningen, så att man satt där och väntade på att publiken fnissade till och så, för att de läste. Vi kör med bilder istället. Det är mycket, mycket mer effektivt när man ska visa på de här teknikerna. Eller ljud för den delen. Det var bara en liten rant där om det här. Däremot, Fredrik, du har ju fått tillgång till något som jag är avundsjuk på. Jag tror inte du har fått det heller, Anders, va? Det här med Hadean Avatar 3. Alltså den senaste versionen av Hadean som kan generera sjukt realistiska avatarer av en själv. Och du har ju testat på det här. Ja, och jag tänker att det är ju, jag har ändå testat den på några föreläsningar, du också Johan, där jag tror vdn för Hadean delade ju på Twitter två stycken avatarer, och sen så var det så här, vilken är AI-genererad? Och där kan man visa då på en presentation, och så brukar man ställa frågan så här, vilken är AI-genererad? Och så sitter alla och tittar och försöker se vilken. Det är ju förstås att bägge är AI-genererade, och
då blir det ju en poäng av det då att det var svårt att se. De var väldigt bra och så då. Och det här var ju häftigt. Men nu kan man ju komma åt det här verktyget själv då. Jag kan ju visa en... Ja, kan och kan du behöver foto. Alltså jag har inte hittat något sätt att göra det. Ja, ja. Du kan. Ladies and gentlemen, I am Fredrik Algren, a senior lecturer at Linnaeus University. And today I'd like to share with you an optimistic view of generative AI and its impact on society. Generative AI powered by deep learning models is revolutionizing industries by creating high quality content from art and writing to software development. We already see applications like ChatGPT and DALL-E in our daily lives, generating human-like text responses and unique images. Imagine a municipality's IT department harnessing generative AI to automate tasks, streamline processes, and optimize reporting. This technology enhances productivity and fosters collaboration between humans and machines, allowing us to focus on higher priorities and creative problem solving. Of course, jag bryter in där, Fredrik, nu kommer du bli långrandig här annars. Men när man tittar på det här, alltså, det är en sak ni som lyssnar nu då kanske ni hör att det låter ju väldigt bra, men det här har vi ju sett, för det är ju Eleven Labs ljud du använder här. Eller om inte ja, jag gjorde det. Så, och vi vet ju där nu att HeyGen, den här då tjänsten som vi pratat om innan då, den använder ju Eleven Labs, så det var så, Anders, din spaning där om att det ser väldigt utlikt ut så. Ja, men, så du får väldigt bra röstkloning i HeyGen som det är för att använda den tekniken. Men du får inte, när du använder det här så har du inte riktigt de tweaksen som du har i Eleven Labs. Så jag genererar ljudet i Eleven Labs och sen flyttar jag över det till HeyGen för själva videoredigeringen. Så det är så mitt workflow ser ut då. Då får jag lite mer möjlighet att anpassa det. Men det är min röst. Jag pratar inte så bra engelska. Någon var det som tyckte att, jag vet att, jag tror det var en kollega som tittade på den här och sa det att det där måste vara genererat för du kammar dig aldrig. och det faktum är att jag, det var ju också lite dumt då, för jag kammade ju mig till mig lite innan jag gjorde avataren. Ja, så det skulle jag förstås precis inte gjort då. Den fina modellen heller. Det fanns ytterligare, betalade jag $500 till. Nej, ja, inte 500, $50 så var det. Då kunde du fine-tuna den här modellen och få den ännu bättre. Så att det här är liksom en liten rough modell, men ändå rätt bra skulle jag vilja säga. Och jag vill bara tillägga det för att man ska få se, alltså det, gå in och i så fall och titta på det här avsnittet på YouTube eller titta i Spotify, för det kräver att man ser det här med video också, för att vad den gör är ju att den röstsynkar dig så att du rör på läppar och allting jättesnyggt. Och förr såg man en liten liksom, det syntes rätt tydligt runt munnen att det var läppsynkat, men nu tycker jag de där artefakterna är i stort sett borta. Och dessutom så rör det ju väldigt naturligt på händerna också, kroppsspråket följer med, vilket är ganska spännande. Så att kika på den där, jag vill få tillgång till det. Om det är någon som har tips på hur jag gör, säg till mig, för jag har försökt och de har stängt alla sådana här förhandsanmälningssidor som jag säkert har. Jag har säkert missat det, och medan du gjorde det någon gång för länge sedan, så att attans. Ja, det var HeyGen. Jättekul och spännande. Och jag ska vara tydlig, det här var alltså Avatar 3. Det finns ju en Avatar 2 som man kan använda sig av. Den är öppen för alla, men den är inte lika kul. Jag vet inte om de kallar det med något nummer. Det står bara Instant Avatar när man har, har det här. Ja. Men det är möjligt att det är 3 som du säger. Så är det kanske. Ja, jag får någon annan heter 2 i alla fall. Någonting annat som däremot heter 3 och som har annonserats, det är ju DALL-E 3. Det vill säga OpenAIs bildgenereringstjänst som det har börjat komma ut en hel del information om. Det är väl betatestare som har kört det där. Och alla går väl och väntar på att den där ska släppas. Och vad är det som är... Vad är det som är lite nytt och spännande med DALL-E 3? Den är väl väldigt bra. Den är integrerad i ChatGPT, så långt jag förstått det. Och det som jag har kunnat, liksom man ser, följer de som har fått tillgång till det. Det här är ju liksom livet är orättvist då för de som inte får tillgång till de nyaste verktygen. Det lider vi ju lite av då. Men det verkar ju vara väldigt, väldigt bra. Att om du säger till Midjourney att generera en bild med de här 25 stycken olika prylarna på, så kommer den inte göra ett så bra jobb. Utan då säger du att jag vill ha en slev, jag vill ha en hammare, jag vill ha det och så vidare. Och sen så 23 grejer till.
då kommer det bli något mishmash och jag vet inte riktigt var det hamnar någonstans. Medan det verkar som att DALI kan lösa en sån uppgift, vilket är helt fantastiskt. Så att den verkar vara en helt ny nivå av vad bildgenerering har klarat tidigare. Mm. Och DALI har ju dessutom ett API till skillnad från Midjourney. Ja. Mm. Det gör ju en massiv skillnad för allt. Mm. Mm. Är det slutet för Midjourney det här kanske? Ja, det gör väl något coolt om också kanske. Mm. Jag vill inte heller sitta och sova tror jag. Nej, men det man har sett på bild, jag har sett mycket jämförelse mellan DALI och Midjourney, och det är ju lite sådär, ja, ibland är Midjourney bättre, ibland är DALI bättre, rent bara när man tittar på bilderna, så att de är ju klart i samma fas där liksom. Och den här integrationen direkt in i ChatGPT är ju intressant såklart. DALI kommer också in i Bing, kanske inte allt förvånande då, men det var ju någonting Microsoft släppte på sitt event här. De hade också ett event i veckan, och, eller om det var förra veckan, nej det var nog den här veckan, att de nu då bygger in Copilot i princip i allting i Windows 11, allt ifrån Paint till ja, vad som helst. Jag tror också att de annonserade att Outlook, deras mailklient, släpps väl fri nu så att man kan ha en Outlook-mail fri. Jag vet inte om man inte har kunnat innan, men då har det kanske varit någon begränsad version eller något. Jag vet inte, men jag gissar att det här har att göra med att man vill få in användarnas e-post så att man i nästa steg kan erbjuda Copilot och de här tjänsterna kopplat till e-posten. Då. Det blev väl en ganska viktig grej. Och sen, Anders, släpptes ju också då GitHub Copilot Chat, det vill säga att man kan, det är ju lite chat GPT inbyggt direkt i Copilot i Visual Studio Code om man då använder sig av eller betalar för GitHub Copilot, så det skulle kunna också vara ett alternativ för dig då att slippa klippa och klistra mellan chat GPT och, jag antar att du sitter i Visual Studio Code, jag vet inte men jag bara antar. Ja, jo, till och från i alla fall. Nej, men så spännande från Microsoft, de kör stenhårt som vi har noterat tidigare. Och Fredrik, vi fick väl också lite så här, Bard, Googles Bard var väl också uppdaterad här, och kör man på engelska så kunde man väl också koppla den mot sin mail och lite sådär, ja. Få den att börja liksom prioritera och sortera mail. Och inte speciellt bra på det skulle jag vilja säga, jag tycker inte jag får något bra, men den kan ändå gå in och göra det. Så att jag bad den att, har vi testat så här, lista de viktigaste 10 i sista e-posten, och då kommer det liksom, ja, har du fått ett nyhetsbrev och det liksom, jag tyckte nog inte det var så viktigt, så att den, men den kanske, i och för sig säljer ju Google reklam, så att det kanske var viktigt för Google att jag såg de där grejerna, ja. Vad vet jag. Jag var inte så imponerad, det vill jag komma till. Däremot så tycker jag Bard har blivit mycket bättre. Jag har testat lite grann nu när vi haft lite presentationer, så har jag liksom ändå promptat upp och exempelvis gjort ganska komplexa sådana här. Ja men ge mig nu, jag vill ha de 10 populäraste elbilarna, jag vill ha en tabell med batteristorlek, körsträcka och pris på den svenska marknaden, och typ så här, och pang, boom, så får du det. Och du, sen har du en liten sån här knapp där det står Google it, och då factcheckar den det som den har lämnat och liksom säger att ja, men det ser ut att vara rätt då. Så att det har kommit väldigt långt. Jag tänker bara det är nog någonting som man bör, har man testat det innan och inte varit imponerad, så är det nog dags att testa igen då. Det är nog min. Och där är inga större begränsningar, jag antar att det inte finns något API, men det är inga begränsningar vad det gäller när man använder det som vanligt eller nej, jag har inte på sitt Google-konto, du behöver inte något nej, extra abonnemang eller sådär. Nej. Och det kan ju vara trevligt för många också, att man slipper ha något extra. Ja, är det någonting mer ni skulle vilja lyfta som har hänt sen sist? Det har ju hänt massvis med grejer, men är det någonting sådär? Nej, jag tolkar tystnaden som att det faktiskt är dags att... Det var ett tag sedan vi hade gäster, men nu så har vi med oss för i alla fall ett namn som många som hänger i vårt AI-utbildningsforum eller Discord känner igen. Jonathan Tensetti, och sen har vi också Joel Rangsjö med oss. Och jag ska hälsa dem in alldeles nu. Så, Jonathan och Joel, välkomna! Tack Hej. Så hemskt mycket. Hej! Vi känner ju till, framförallt, vi pratades vid lite här innan, och Joel, du sa du var en sån här lurker i vår Discord som läser allt och håller dig uppdaterad men kanske inte skriver så mycket. Jonathan, du är väl raka motsatsen, för du är nog en av dem som kanske skriver mest i Discorden. Kan vi bara få en... Men inte bäst kvalitet.
Ja, det är... Ja, det var blygsamt. Du sitter ju, du har ju en fantastisk, är det en riktig bakgrund vi ser bakom dig, Jonathan? Ja. Ja, se här. Dels har du ju en vacker mikrofon, jag tycker jag känner igen den där. Och sen så sitter du ju liksom, det är nästan, du har svarta tavlor, du har så här klassisk skolbänks, ja, det ser ut som ett riktigt klassrum. Skulle det här kunna indikera att du, eller kanske ni, är lärare? Stämmer. Stämmer väl. Mm. Vad berätta mer? Jonathan, du får, jag börjar med dig. Så här. Kör, vem är Jonathan? Vad jobbar du lite sådär? Jag är ju högstadielärare i svenska som andraspråk och engelska. Och jobbar också halvtid som IT-pedagog. Mm. Och här i Malmö som kanske hörs på dialekterna. Så där ja. Och Joel? Jag är inte så särpräglad småländska, men sitter i Jönköping och är lärare i svenska och spanska och sen även IT-pedagog på halvtid därtill. Mm. När upptäckte ni, vi börjar med Jonathan, när upptäckte du det här med men typ ChatGPT eller generativ AI rent allmänt? Ja, alltså AI har jag varit intresserad av rätt länge sedan 2018 kanske. Det fanns någon som gjorde videon och han gjorde simuleringar. Där han körde, kunde köra, så här såg det ut om pandemin bryter ut exempelvis. Och så var det olika blobbar som bytte färg. Jag vet inte om ni känner igen det. Men sen så när DALL-E kom så tyckte jag var ganska fräckt att köra och generera fram bilder och sånt. Men sen när ChatGPT släpptes så har jag mer och mer insyn i det här. Så att jag ägnar nästan all vaken tid som jag inte jobbar med AI liksom. Är det samma för dig Joel? All vaken tid går till ChatGPT när man inte har annat att göra? Ja, men man är ju långt ner i det där kaninhålet och man vet inte vilket piller man ska ta, liksom det blå eller röda. Så att det är, ja, det är verkligen alltid så. Mm. Så att, för min del var det nog det här, det kom ju något precis innan ChatGPT som byggde väl på GPT-3 antar jag, det här Smodin. Så det började sprida sig i skolorna och ja, sen var väl liksom fuskdebatten igång någonstans. Så, ja. Men det har jag inte hört talas om, det verktyget, det har gått mig helt förbi. Ja, men, vad sa du, Smodin? Ja. Ja, Smodin.någonting. Det var liksom i november någonstans så dök det upp. Ja, Smodin.io. Så det liksom låg ute innan ChatGPT-3 släpptes. Mm. Så att eleverna var snabba faktiskt. Ah, spännande. Det här får vi grotta vidare i, tänker jag här sen. Det är ju lite intressant. Men då var det antagligen någon GPT-3-modell. För den fanns ju tillgänglig via API väl vid det tillfället som någon som var byggt en chatt på. Jasper.ai var ju också någon tjänst där. De bygger liksom på det här. Men det är kul, jag gick in på Smodin där nu då. Så det var homework, AI writing. Och det liksom, men homework var en av de grejerna som dök upp där. Ja. Men berätta lite, ni har ju inte känt varandra speciellt länge, Joel och Jonathan. Berätta, hur träffades ni? Nej, men på Facebook, som alla gamla träffas. Nej, men jag tror jag skrev något inlägg om att det är ju skitbra att vi börjar liksom kompetensutveckla nu och lärarkåren liksom håller på i uppstartsdagar och sådär. Men så skrev jag någonting om att, men hur är det med eleverna? Finns det någon som har liksom tagit dem mer riktat initiativ kring det? Och sen blev det väl liksom någonting så här, men någon borde skriva en bok om det, vem skriver det först? Och då svarade Jonathan, vi ska göra det. Så att ni är igång och skriver en bok kopplat till detta. Ja, men berätta mer. Vi har kommit rätt långt skulle jag säga. Fast samtidigt så har vi inte kommit någonstans. Men vi har liksom en jättebra idé på vad vi vill skriva. Och vi vill skriva om det kompensatoriska uppdraget som lärare har. Att se till att undervisningen sker på individnivå. Så att alla elever kan ta till sig av innehållet i undervisningen. Mm. Och det är liksom
för mig i alla fall den svåraste delen av mitt yrke. Mm. Så då tänkte jag, hur kan jag använda AI för att hjälpa mig att göra det så bra som möjligt? Mm. Ja, jag tänker att vi har ganska liknande patos, både du och jag, Jonathan, i det liksom att ja, men jag jobbar på en skola med yrkesprogram och kanske är ganska resurssvaga elever, en del av dem. Så att man känner ju att liksom, de ska inte hamna efter, inte i det här racet och inte vad gäller kunskap heller. Där AI verkligen kan vara så himla differentierande och ja, men, himla hjälpmedel. Men hur då, om vi titta på er roll då, vad har ni liksom, nu har ni ju använt de här verktygen nästan ett år, mer eller mindre. Nu behöver ju ni dela med er här av liksom er kunskap. Så här, hur använder ni, hur jobbar ni med era elever kopplat till de här verktygen? Alltså jag försöker ju vara lite av en rebell på vår skola. Då. Så att jag säger så här, men kör, använd AI hur mycket ni vill. Samtidigt som jag har den här dialogen med mina elever hela tiden, att det är viktigt att ni faktiskt lär er någonting. Så att ni kan liksom inte bara be ChatGPT skriva en text och sen säga att det är ni som har gjort den. Utan använd AI på ett smart sätt. Använd det för att lära er mer, liksom. I fördjupa inlärningen. Så att Anders projekt här med Vi kommer att lära oss det här snart. Ja. Men jag fick äran att testa den och har kört den med några elever också. Och den gör ju precis allting som man vill att en AI ska göra. Och innan dess använde jag en annan chatbot som heter Bloom. Eller Bloombot, som man går och får tag på via Discord. Men den ligger också som en egen chatbot. Mm. Det är väl lite... Det som du, Johan, är inne på lite grann, det är ju det att jag får ju frågan så här lite, alltså, hur ska vi göra liksom? Och sen kommer det, vi har varit och föreläst i någon skola, inte någon, utan det har ju varit i fler skolor då. Mm. Och jag har ju liksom inga bra svar liksom. Har ni några bra svar? Är det var en rebell? Är det ett bra svar? Men, jag vet inte hur det är. Det är ju jätteolika och det ser man ju i forum överallt liksom. Men jag upplever det som att det kanske börjar släppa lite nu från lärarhåll att liksom använda det. Och vi har pratat ganska mycket och varit runt och föreläst på alla gymnasieskolor här och sådär. Och att man börjar se kanske nyttan och vinningen med det. Och jag tror att det handlar om att folk ska göra den resa som vi kanske har gjort, att utveckla någon form av liksom AI-litteracitet. Och det är ju det man vill att eleverna ska liksom, ja, men, ta sig emot. Att det här är ett verktyg som kan hjälpa mig att lära mig mer, inte mindre. Utan att det kan liksom, och det blir ju, det är ju svårt liksom, men det är en praktisk fråga att när använder jag det? Vilka beteende vill jag liksom utveckla och liksom vidareutveckla och sådär. Så att konkret så är det spännande. Jag tänker också att det är kopplat till ålder rätt mycket. Mm. Hur mycket man kan låta eleverna använda det. Mm. Så exempelvis min dotter som är 3 år gammal kan ju sitta med en Google Assistant och prata. Det är också AI. Mm. Men det är ju inte så att hon sitter och genererar texter. Mm. Liksom. Så att det är lite, jag tänker just gymnasienivå, där är man kanske lite mer mogen som elev att kunna använda de här verktygen och faktiskt inte fuska utan faktiskt lära sig mer. Mm. Det går inte att komma ifrån, för den vanligaste frågan jag också får, och ni har säkert fått den hela tiden, kan vi använda de här verktygen rent praktiskt juridiskt, eller blir det lite så här, men vi måste vara lite rebeller i det här, för att annars löser vi liksom inte det. Alltså det är ju lite vilda västern fortfarande. Förlåt Jonathan, du skulle säga något. Nej, men precis, det är lite vilda västern. Men samtidigt så exempelvis Bloom är ju inget inlogg. Så att det är ju fritt fram och använda. Mm-hmm. Men jag kan inte säga som lärare att nu måste vi använda ChatGPT. Men jag kan säga att när ni sitter hemma så är det liksom fritt fram. Mm.
jag skulle gjort det om jag vore du, men jag kan inte säga till dig. Falcon brukar jag tipsa om på Hugging Face. Kan man ju ändå 1000 tecken, kommer en bit på det. Sen så börjar ju, alltså det är ju en tidsfråga, men jag vet att en skola hade köpt in en tjänst som heter Skolupp nu, som kör GPT-4 innanför liksom SSO-inloggning för eleverna, så att det kommer. Och vi håller på faktiskt projekt här i Jönköping att vi har ansökt till Vinnova och tillsammans med RISE att kunna köra olika LLM innanför kommuninloggning, så att det är ju en tidsfråga innan det blir tillgängligt, och med Copilot och in i Open Office Copilot också, så att man får nog bara acceptera att det är så nu liksom. Jag är lite intresserad här, för att ni pratar om det kompensatoriska uppdraget då, som jag har fått lära mig att det så fint heter här nu då. Att se alla elever och liksom så här. Eftersom vi hade en föreläsning här i förmiddags så pratade vi om de här undersökningarna som har visats på arbetsmarknaden. Jag tror det var kopplat till olika supportavdelningar där de då har mätt och tittat på att sätta verktyg som ChatGPT i händerna på supportpersonal, där man då har visat på att den supportpersonalen som är väldigt, väldigt högt ansedd och har goda reviews och gör liksom ett excellent jobb med att svara på frågor, Med de här verktygen så lyfter de sig inte så mycket, utan det är mer liksom, det blir bara lite grädde på moset, det blir inte speciellt mycket mer. Men däremot supportpersonal som då har kanske uppträtt på ett mer mediokert sätt, när man har satt de här verktygen i händerna på dem, så har de verkligen lyft sig upp på nästan upp till samma nivå som de här med excellent nivå. Kan det finnas någon liknande effekt här, att de elever som har tuffast med ett specifikt ämne, att det faktiskt kan vara de som drar mest nytta av det här, eller hur ser ni på det? Verkligen. Ja. Alltså de elever som redan idag ligger på, om man säger, vi kan ju mäta med betyg, det är ju ganska lätt att mäta på. De elever som ligger på högt betyg, de har ju redan så att säga kompenserat för sin egen inlärning på antingen att de har lärt sig själva eller att deras föräldrar har så pass god akademisk bakgrund att de har lärt ut det till. Ja, här har vi ju AI som kan hjälpa de som inte har det hemifrån. Ja, jag tänker på tillgängligheten också. Det är så här, en av mina så här starkaste minnen kopplat till ChatGPT. Jag sitter och visar en elev liksom, så här, elev som kommer och brötar in i klassrummet och säger: Joel, det blir en jobbig lektion för dig idag för jag har glömt att ta mina mediciner. Men man liksom lyckas fånga honom och visa ChatGPT, och han liksom tittar upp på en och bara: fan, det här förändrar ju allting. Nu har jag alltid någon att fråga. Och det är liksom, jag gråter nästan när jag liksom sitter där, för att det är ju just den känslan som man vill förmedla och få folk att fatta att kunskap betyder någonting. Och nu kanske du kan kompensera för de skolmisslyckanden och den känsla av liksom dåligt självförtroende som har misslyckats i skolan i 9 år faktiskt kan ge liksom. Så att definitivt. Ja, fantastiskt. Den här boken då, hur långt har ni kommit? Har ni något namn, status? Vi kan ju säga så här då, vi har ett förlag som är intresserade. Men vi har ju inte skrivit några kontrakt än. Men det kommer, hoppas vi. Vi hoppas att bli färdiga med texten fram vid december. Det är rätt häftigt, och kanske det blir någon bokrelease till här, kanske till och med innan årsskiftet, någon litet så här förhandsvisning eller så, skulle man kan tänka sig. Men ni sa att det var ingenting inom, vad ska man säga, jag tänker, vi har ju haft Johan Falk tidigare med i podden där, och det är ju en bok som vi har delat i alla sammanhang vi kan komma på liksom. Jag tycker att det initiativet är kanonbra, men det här kommer vara... Och som man säger, så ni har också en praktisk approach i den här boken som ni har tänkt, om jag förstår det rätt. Men att den ändå kommer ha en liten annan vinkel än vad Johans bok har då, om jag förstår det rätt.
Ja. Ni nämnde några ord där som jag nästan inte kunde innan ni, jag hade hört dem. Du sa det, Jonathan. Kompensatorisk har jag lärt mig. Kompensatorisk, ja. Differentiering. Ja. Tillgängligt lärande. Jo, men jag har ju skrivit i Johans bok. Jag har ju skrivit språkkapitlet, alltså mer praktiskt riktat mot språkanvändning. Så att där är det mer inriktat kanske på ämnet och mot läraren, tänker jag. Mycket i Johans bok är ju riktat mot, som jag tycker i alla fall, att den är riktad mot lärare och den är riktad mot skolledare, mer på en organisatorisk nivå. Men vår bok försöker rikta sig mer mot eleverna, mot lärarna som faktiskt tycker att det här är svårt. De tycker att de här delarna tar mycket tid från deras arbete. Jag tror att vi tänker att liksom, man bara kanske att, alltså didaktik först och att ha en didaktisk ingång i det, liksom vem, vad, varför, hur. Och liksom tänka utifrån kanske, ja, men inlärningsstilar och hur lär man sig och vilka AI-verktyg kan liksom understödja. Om jag har en föredrar att liksom lära mig visuellt, hur kan man tänka kring det? Hur kan man jobba med Midjourney, eller hur kan man jobba med, ja, men förmodligen DALL-E 3 längre fram här nu då, eller auditiv om man hellre lyssnar på någonting. Hur kan man tänka med Eleven Labs eller Magicast, eller liksom, hur kan man tänka för att skapa en podd? Så att det är väl just det kompensatoriska tanken i det, att vi lär oss på olika sätt och vi föredrar att lära oss på olika sätt, och AI kan verkligen vara en hjälp i det. Så. Hur ser skolan ut om 5 år då? Alltså ifrån ert perspektiv, liksom, lärarens perspektiv. Ja, men jag tänker väl att inte särskilt mycket annorlunda. Vi är så konservativa som människor då, att vi kommer att vilja göra, eller? Ja, eller skolväsendet är väl det kanske snarare. Ja. Mm. Det är väldigt många som inte ens har öppnat ChatGPT som jobbar i skolans värld. Mm. Så det kommer ta lång tid, och det såg mig till med alltså, om man kan jämföra det här, det är många som jämför det med mina räknare, men jag skulle snarare jämföra det med Wikipedia. Att länge förbjöd man Wikipedias i skolan, så att det här är skit, det ska ni inte ha. Men idag så är ju det en värdefull källa, och till och med lärare själva som tar information därifrån ger ut till eleverna. Så att jag tänker ta lång tid. Det gör det nog. Sen är ju förhoppningen är ju att det faktiskt gör kunskap tillgängligt, och att vi liksom kan komma tillbaka till att inte eller liksom till vad är kunskap, varför är vi ens här, och att det faktiskt betyder någonting, inte kanske nödvändigtvis bara prata hur ska vi bedöma det och hur ska vi komma till rätta med fusket, utan liksom att det vi gör i skolan spelar roll för liksom för motivation, för självförtroende, för samhället. Man hamnar där istället. Mm. Anders, jag riktar blicken mot dig här nu. Och vad var det som fick dig att börja bygga det här verktyget som vi nu har lärt oss heter Coeus? Ja, varför byggde jag det? Det började egentligen när jag såg min dotter hade lite läxor, och så var det söndag kväll och så, vet du, lite sent ute. Då kan man inte bara scanna det liksom och få lite snyggt sammanfattat och uppläst lite elegant. Och det gick ju bra. Och det var då hon frågade mig, kan man inte chatta med det också? Och då tänkte jag vidare lite grann. Men du har ju lagt ner ganska mycket tid i det gränssnittet just på de här, om vi ska kalla det då, kompensatoriska bitarna kopplat till, alltså multimodalitet och röstuppläsning, och du fick, nu vet jag inte om det var någon av er här, Joel eller Jonathan, som föreslog att man skulle ha, så att man kan se när den läser att det följer, alltså du jobbat mycket med det. Ja, att den skulle börja läsa upp överhuvudtaget, det kom den på själv.
Jag har byggt in ett litet frö i den så att han ska testa. Så helt plötsligt dök upp en sån där play-knapp. Jag undrar, vad är det här? Så klickade jag på play-knappen. Det var ju en 404 såklart. Men då sa att han hade skapat en URL med sin text i som en gett-sträng. Jag tänkte, men det är ju en bra idé. Vi bygger en endpoint för demo som kopplar mot Eleven Labs. Det är en jättebra idé. Mm. Och visa bilder, det kom du ju också på själv. Det var ju en morgon liksom att visa en bild på en kanin. Och när jag sa att jag tyckte det var svårt att läsa, då gjorde den texten större. Mm. Men du har inte satt igång någonting som vi kommer få ångra sen, liksom, det här att den... Nej, men jag tycker det är ganska spännande faktiskt. Ja, du tycker det är spännande. Ja. Famous last words. Ja, för att märka om det funkar liksom att jag uppskattar och fortsätter med det, då liksom modifierar en prompten lite och säger att det här är okej. Okay. Fortsätta med de här grejerna liksom. Första AGI-en alltså. Mm. Ja, men det är väl spännande med lite självförbättrande. Mm. Jag tänker till Jonathan och Joel här. Jag skulle vilja vrida på den här frågan som Fredrik sa. Ni kommer inte komma undan här nu då, den här skolan om 5 år. Hur skulle ni vilja att skolan om 5 år såg ut, Jonathan? Ja, alltså jag jobbar, alltså alltid har jag jobbat med IT mot en tillgänglig lärmiljö. Och mitt stora uppdrag, allmänmänskligt uppdrag, har ju varit att lärare själva ser nytta med det här, att alla lärare ser nytta med det här. Och nu med AI så är det ytterligare ett snäpp så att säga. Det har varit helt fantastiskt om lärare kunde se det som jag ser, att det här faktiskt hjälper och att det sparar tid. Och att det höjer kvaliteten och det blir mer demokratiskt för att det blir jämnare för alla. Så jag hoppas ju att AI kommer vara ett naturligt inslag, precis som datorer är ett naturligt inslag. Och jag hoppas att vi har en kvalitet med användningen av AI. Och det ser vi kanske inte alltid med användningen av datorer i klassrummet. Det är rätt mycket att ha en dator bara för datorns skull. Men... ja, någon slags utbildningsförhöjning liksom. Joel, håller du med? Jag håller definitivt med och jag tror alltså Coeus, det är ju helt fantastiskt. Nej, men att just kunna ta hänsyn till de utmaningar och anpassningar man har, att bara där börja. Så att det är ytterligare ett verktyg som vet saker om eleverna och kan liksom anpassa sig efter det. Och som Jonathan säger, nu blir det en floskel till, men liksom teknologi är ju liksom, har ju inget egen värde, men att kunna se det som ett av alla verktyg som man använder och liksom ha då den här AI-litteraciteten och kunna använda det för att förverkliga liksom situationer där lärande kan ske, kunna skapa liksom så pass engagerande uppgifter som är motiverande och som gör att eleverna liksom faktiskt vill lära sig och förstår nyttan med att lära sig för sig själva, inte bara för att få ett betyg. Så det blev ett floskelsvar ändå, men det är en svår fråga. Jonathan, du sa någonting där som fick mig, så jag kunde inte sluta fundera, men så här, som jag upplever skolan så är den ju relativt, alltså den är väl väldigt, väldigt linjär, och det är väl en anledning till det, att vi går i skolan, om vi tar grundskolan i 9 år och vi börjar där och sen så har vi mål som vi ska uppnå och alla ska uppnå samma mål liksom rakt igenom. Och det där grundar väl sig i att det är givetvis som så att har man 30 elever och alltså det blir ju liksom, läraren kan inte individanpassa sig till alla på något sätt, utan man behöver liksom föra alla som en flock med liksom får så här genom hagar och liksom så att alla ska vara ungefär på samma ställe, och det där är väl ett av problemen i skolan antar jag, att liksom alla lär sig olika snabbt och sådär, men just de här typen av stödda verktyg måste ju kunna bryta upp det där, tänker jag, ganska ordentligt, att liksom man kan följa sin individuella studieplan på ett helt annat sätt utan att det blir en massa administration, för det är ju det, alltså vi vill ju inte hamna i det här att alltså, jag antar att det redan är så, eller jag har i alla fall hört att lärare har ju nog att dokumentera som det är, så att där vill man ju ha verktyg som hjälper åt, men vad har ni för åsikter kring det där? Nej, men precis, det är väl en skitbra spaning att
det, ja men samma det där liksom att kör, tyckte du det här var intressant och någon som anpassar sig och som får dig att hela tiden vilja lära vidare för att den vet dina intressen, dina utmaningar, dina svårigheter, men ändå hela tiden kan liksom ligga i, ja men liksom i den proximala utvecklingszonen och liksom ta dig, ja men det här är precis nästa steg, det här är nästa nivå, kör. Där liksom, ja men du lär dig för att du vill lära dig, så att det är verkligen dit man vill komma kanske. Så förhoppningsvis kan det ju faktiskt hända. Jag tänker också, alltså det finns ju massa olika sätt man skulle kunna ändra skolan på. Som vi inte har gjort för att vi inte... Jag vet inte varför man inte har gjort det. Men exempelvis skulle man kunna ta bort årskurser. Alltså att eleverna läser efter nivå snarare än efter ålder. Mm. Problemet med blev det att vem ska bestämma vilken nivå du läser på, exempelvis. Mm. Man skulle också kunna tänka sig att man tar bort betyg och att elever får skriva antagningsprov för att gå vidare, eller examensprov som man gör i vissa länder. Men då, vem säger då att vi har tillgodogjort deras undervisning, och vems fel var det då? Så att det är mycket politik i det också. Mm. Men jag tänker att man skulle kunna korta ner skoltiden rejält för duktiga elever. I och med att de är mycket mer självgående. Alltså de elever som har högst betyg är ju väldigt självgående redan. Och vissa av dem tentar ju av kurser i tidig ålder så att de faktiskt kan gå kortare skola. Men då brukar det gå ett år kortare skola. Alltså. Men nu skulle man kunna tänka sig att de skulle kunna gå kanske 5 år kortare skola. Mm. Man skulle också, och det här gillar jag kanske lite bättre då, att man tänker sig att man kortar ner den teoretiska delen och att de får jobba mer praktiskt, de får jobba mer kreativt och att man utökar det behovet i samhället. För jag tänker att om AI, det finns ju inte bara skolan, det finns ju överallt i samhället. Och då kanske man behöver ha tyngd på andra egenskaper som människor än de teoretiska bitarna. Och samtidigt, du säger korta ner, och samtidigt kan man ju då se det som om vi tittar i samhället i stort, och jag tror jag snappat upp det här i någon podcast jag lyssnade på, men tittar vi på utvecklingen, om vi tittar på arbete, alltså praktiskt förvärvsarbete en människa gör i sin livstid, så har ju antalet timmar man gör gått ner ganska kraftigt liksom, från någon form av bondesamhälle där man jobbade kanske 12 timmars dagar året runt från tidig ålder ända tills in i kaklet i princip, och nu ligger vi på någon sorts kanske mer, eller jag vet inte, 40 timmar i nota i 38 kanske eller något sånt där då, istället, och att man spår att, jag menar, arbetstillfällen kommer försvinna, vi kommer att behöva jobba mindre och mindre eventuellt med de här verktygen vi ser, och att andelen jobbade timmar kommer att minska och minska. Vi ser ju samtidigt att så, på helheten att vi går längre och längre i skolan, det vill säga fler och fler läser på universitet, för var det inte ens nödvändigt att läsa gymnasiet nu, det är i princip nästintill obligatoriskt, och det där kanske kommer landa in i universitet också, det kanske kommer till och med bli så småningom att ha en doktorshatt kanske inte något speciellt, utan det är något de flesta ändå tar sig tiden att göra, jag vet inte. Så är det ju redan, Johan, det beror på det kanske är någonstans. Säkert, ja. Går du runt på gatorna i Boston där lite, då kommer det vara, då är det konstigt om du inte har det. Nej, och vi går ju mot det också när liksom med nya gymnasieförordningar, att folk, alltså yrkesprogrammen ska ju, innan så har man varit tvungen att välja till svenska 2 och 3 och engelska 6 för att få högskolebehörighet. Nu är det ju så att det får man automatiskt, så att då måste man välja bort det, och det är ju någon slags symbolpolitik i det. Japp, helt klart. Ja, men det här, ja, det blir spännande att se. Har vi missat att prata om någonting, tycker ni, Jonathan, Joel? Det har vi ju säkert, men jag tänkte om det är någonting som... Vad sa du? Goblin. Goblin, vad är Goblin? Ja.
Det är det coolaste verktyget. Men det är den där som bryter ner grejer, va? Eller inte så? Exakt. Ja, just det. Berätta. Vi kan köra upp det också om ni vill. Men ja. Det är... De gjorde ju verktyg förut till elever med ADHD framförallt. Eller till, inte elever, men till alla med ADHD. Och det är en att göra-lista. Och det är ju spännande i sig att ha en att göra-lista som är lite så här, man kan radera när man har gjort det och man kan... Den är väldigt visuell liksom. Men det de gjorde med AI är att du kan skriva in en uppgift som du ska göra. Och sen så klickar du trollstav och sen bryter den ner uppgiften i väldigt hanterbara delar. Och tycker man att de delarna är för stora och för svåra så kan man bryta ner dem ytterligare. Mm. Och det där är ju alltså en enorm tidsbespara. Mm. För att jag har slutuppgifter i min årsplanering som jag vet. Alltså, ja, men om 6 veckor så ska de ha skrivit en text. Man kan bara skriva en text om monster exempelvis. Och sen så kan jag bara klicka på en trollstav så har jag liksom en färdig lektionsplanering i princip. Mm. Så att den är, det är ju suveränt. Och är den fördelad ner tasks rent allmänt eller är den specialiserad mot lärande? Nej, jag visade den för en mentorselev här som liksom, ja, det är jobbigt att städa rummet. Och den gav ju en skitbra liksom, instruktion, en stegvis instruktion för hur hon ska plocka ihop, hon ska samla grejerna, hon ska börja damma. Och liksom, så att den funkar ju i allt i livet liksom. Jag testar här nu, jag delar skärm här då. Jag är ju där att jag... Jag har ju sålt nuvarande boende, jag är lite sån, och sen ska vi flytta och jag har inte köpt någonting nytt än, och det är ju lite så här, köpa ett hus är ju ingenting som du bara krossar av, utan det innehåller ju en del undergrejer då. Så jag testar det här, köpa en villa. Och då har du skrivit här och köpa en villa innan årsskiftet, är det du skrev? Ja, det här är det jag skrev, och sen så tryckte jag på den här generera-knappen då, och då har den genererat massvis med underpunkter här då, men utvärdera ekonomisk situation och räkna med budget. Det där kan ju också tyckas vara en ganska stor uppgift. Så jag trycker på att generera på den där. Det här är jättekul ju. och nu jobbar den lite då. Med... Och där ser man också att det finns så här chilifrukter där uppe. Ja. Och det är alltså från 1 till 5 hur svårt man tycker att det här är. Så där får man också en... Hur pass mycket en delar upp det då? Gradering. Mm. Och du kan tidsestimera saker också. Där kommer Coeus att kunna imorgon, ser jag på Anders. Ja, det här är ju jättespännande faktiskt. Ja, kul verktyg, verkligen. Ja, det måste jag testa. Det där kan man göra nytta av i, ja, jag ser, städa rummet till barnen perfekt. Liksom. Så, ja. Det är roligt att se hur de här verktygen är byggda, för det känns ju lite som att så här, hade vi sett ett sådant här verktyg innan vi hade sett ChatGPT så bara, wow, vilken magi liksom. Men jag förstår ju nu, det här är ju bara, det är en promptning bakom där och sen så. Det är en lista liksom. Ja. Jag såg en mattelärare som bara skrev in en ekvation. Och bara ekvation. Och sen tryckte på den här trådstaden och fick då steg för steg hur han skulle lösa ekvationen. Och det är ju också en sån grej som man kan visa för eleverna. Så istället för att räcka upp handen och fråga läraren och hålla på att vänta i 10 minuter så kan du stoppa in den där liksom, och få det förklarat för dig. Steg för steg hur du ska göra det. Jag ser ju bara för mina programmerarstudenter, för det är nästan ett av de större, alltså det är en sak att lära sig en syntax och skriva syntaxen, men det är en helt annan sak att lära sig bryta ner ett problem. Det är ju faktiskt ganska svårt, och det är ju en av programmerarens kanske viktigaste ändå uppgifter. Det är det man tränar sig ganska mycket i, så att ta uppgifterna och jobba med dem på det här sättet är ju ett sjukt bra sätt. Och det vet jag att jag har studenter som gör redan, inte kanske det här verktyget då, utan man frågar helt enkelt ChatGPT att jag har fått den här uppgiften, hur ska jag liksom lägga upp det här, var ska jag börja någonstans och sådär, och så hjälper den till. Men det är ju, här var ju snyggt presenterat och
nog lättare att använda. Och gratis då också, tolkar jag det som, eller? Mm, gratis, ingen inloggning heller. Nej, ett tag till får vi väl misstänka, för det brukar vara sådär att när det väl blir populärt sen, för vi kan ju ge oss på att det ligger en OpenAI API-nyckel i bakgrunden och ticka pengar på något konto någonstans, så att till sist vill man ju ha in de där pengarna igen. Man kan också skriva ut listorna så att de har ett gränssnitt för det också. Mm. Så att om man klickar bara Ctrl-P så kommer den ut som en lista du kan liksom kryssa med en penna för de elever som behöver det. Jag tycker det var helt fantastiskt det här verktyget när jag hittade det. Mm. Ja. Bra tips. Helgen närmar sig med stormsteg. Det är fredag eftermiddag och vi har suttit här en timme nu. Det var så sjukt kul att få träffa er in person, Jonathan och Joel, även om man har sett er i AI-utbildnings era avatarer där. Så att vi kanske får möjlighet att stifta vidare bekantskap här då, förhoppningsvis innan jul. Jag bara inser så här, hur blir man klar med en bok i det här klimatet? Och ni förstår nog vad jag menar. Ja, nej, ja. Det är ju inte, alltså det är ju något man skulle kunna prata en timme om också, skrivprocessen tillsammans med ChatGPT. Det är ju sjukt spännande hur olika det är. Vissa delar skriver man själv, vissa promptar man fram, vissa skriver man ett utkast och så skriver man om och liksom, ja, det är ju superintressant. Vi sa det nu när vi skrev om visuellt stöd. Så här, vi kände jag mig liksom, ja, men nu kan vara färdig med det här faktiskt. Mm. Och sen så kom Dali 3 att den ska släppas nu. Så bara, fan, får jag skriva om hela kapitlet. Exakt. Och så måste det ju vara på veckobasis här fram till liksom. Men vi har ju en hemsida som vi kommer att lägga alla verktygen på, och det är ju Joels sida från början. Men där ska vi också lägga ett forum för lärare att kunna diskutera de här frågorna. Mm. Jag vet några av er som kanske har redan varit och kika på det forumet. Jag länkar det i vår Discord också. Mm. Och det kommer en länk här i show notes också. Så att det är ett riktigt ful forum i nuläget. Men vi tänker ju att vi skulle kunna lägga en sida med tips på verktyg och sen ett forum del. Liksom. Mm. Mm. Grymt bra. Ah, jag ser fram emot det här. Det ska bli sjukt spännande att se vad det blir här. Och förhoppningsvis så hörs vi någon gång runt nyåret här då, och ni får ha någon form av releasefest eller i alla fall presentera vad ni har kommit fram till. Jag hoppas verkligen att det kommer gå bra för er. Tack så jättemycket. Tack också Anders, Fredrik. Fredrik, du ser lite dimmig ut i ögonen nu. Ja. Jag. Det har varit en lång vecka. Jag känner att nästa vecka blir också spännande. Vi har full fart på alla håll och kanter med föreläsning och grejer, så det ska bli jättespännande. Men det ska också bli fantastiskt att få vila ut en vecka, och jag är glad att jag inte bor på Öland just nu, för det är ju skördefesttider här och det kommer att betyda att Öland kommer att invaderas nu, så att får se om man vågar sig dit. Ska ni dit, Anders, Fredrik? Det är kanske lite långt för Joel och Jonathan, men nej, ni håller er därifrån också. Ja. Men med detta, stort tack återigen, och på återseende om en vecka säger vi väl. Så ha det så bra allihopa. Hej på er. Hej då.